Hej, så kör vi en kort presentation av mig igen. Jag heter Lars Hjelmberg och är en av lärarna på korrespondensgymnasiet i Torsås. Jag ska köra en kort lektion om två män som heter George Berkeley och Platon. Platon har inget efternamn på. George Berkeley, han föddes 1685, levde till 1753. Platon föddes 427 och levde före Kristus alltså. Och levde till 347 före Kristus. Han blev alltså inte 780 år. Vilket det hade blivit ungefär om man hade plussat ihop det annars. Utan han blev normalgammal. Så har vi sagt det. George Berkeley, han var biskop. Platon, han var lärjunge till Sokrates. Så har ni hunnit få en kort presentation av de här två gubbarna. De här två gubbarna, de har både gemensamma saker och sånt som inte är gemensamt. Jag tänkte vi bara skulle titta lite hastigt på det. Platon, som var först då, han snackade om verkligheten. Och det är verkligheten vi ska prata om idag egentligen. För att filosofin har ett av de största områdena inom filosofin, så är det verkligheten. Vad är verkligheten och vad består verkligheten av? Detta har varit en av de saker som filosofin väldigt länge har diskuterat. Och då, på Platons tid och långt fram, så var det ju så att filosofin, det var den främsta av alla vetenskaper. Och det var, naturvetenskapen var ju underordnad filosofin egentligen. Platon, han var ju väldigt egentligen rationalist, om ni kommer ihåg empirism och rationalism. Han tänkte sig att man egentligen inom sig hade de mesta kunskaperna med sig från början. Och sen att, och det hörde ihop med att han trodde att människans själ kommer från en annan plats som kallades för idévärlden. Och när man föds som människa, så någonstans i själen då, så skulle det finnas droppar av de rena idéerna, eller stoft från de rena idéerna. Så att vår själ inom oss skulle vi kunna mata fram, eller få fram de mest fantastiska kunskaper egentligen. Idévärlden, nu var jag inne på någonting här. Vad är det för någonting? Jo, det hör väldigt intimt ihop med Platons verklighetsuppfattning. Vi befinner oss ju i en värld som vi tycker är verklig. Vi har bord och vi har väggar och vi har grejer och vi kan titta på saker. Men så är det ju inte naturligtvis, kanske. Jo, vi har bord och väggar och bänkar och sånt. Men egentligen så är inte detta de riktigt verkliga väggarna, det är inte de riktigt verkliga bänkarna, det är inte de riktigt verkliga träden enligt Platon. Utan vi befinner oss i vad han kallade då för sinnevärlden, den värld som vi kan uppfatta med våra sinnen. Och det här ska vi inte dra ut för långt på sidospår här, men sinnevärlden är begränsad, den är förgänglig. Idévärlden, den är oförgänglig, den är evig och den är fantastisk. Va? I idévärlden, där finns alla de rena tankarna. Om jag ritar en cirkel så här, så ser ju ni med en gång att den där cirkeln, den är inte riktigt rund. Detta är ett klassiskt Platon-exempel. I min tanke så är det klart att där kan den perfekta rena cirkeln finnas. Men när jag försöker göra den i verkligheten, så blir den försämrad. I idévärlden, där finns alla saker som vi överhuvudtaget kan tänka oss. Och de finns i sin rena ursprungliga form där. I den form som man helst skulle vilja se dem. Så att det förmodligen finns, redan på Platons tid så fanns den rena idén om den perfekta rymdraketen. Kanske. Det finns en liknelse som är väldigt, väldigt, väldigt känd som Platon använder sig av. Nu vänder jag ryggen till er. Ni tänker er att det sitter några gubbar med ryggen emot en grottmynning så här. De sitter här med ryggen emot grottmynningen. Och de ser inte själva grottmynningen där ni befinner er. Utan den enda verklighet man ser, det är den som är framför sig här. Jag ser bara väggen framför mig. Men mellan mig och grottmynningen, eller bakom grottmynningen, så brinner den eld. Och ibland så händer det att det kommer konstiga figurer och går förbi utanför. Det kan komma en åsna med ett stort lass med ved eller någonting. Och jag ser skuggspelet på väggen framför mig. Det enda jag tror då, eftersom jag inte känner någon annan verklighet, är att detta är min verklighet. Väggen framför mig är den verkliga verkligheten. För jag förstår inte att det bara är en avbild eller en efterapning eller
ett sken utav den verkliga verkligheten. Och själva idévärlden som Platon pratade om, det var den verkliga verkligheten. Idévärlden. Sen gick det många, många, många hundra år. Platon dog. George Berkeley föddes. Blott som 15 år gammal gick han in i det 1700-talet. Ja. Det är årtal där så väldigt mycket hände. Franska revolutionen och sånt. Men det har ju inte heller hit idag. Men Berkeley, under Berkeleys tid så växte ju en vetenskap fram där man började ifrågasätta filosofins rättigheter och att ha rätt och förstå saker och ting. Utan när naturvetenskapen kom och man började undersöka världen och man började se att saker och ting kunde hänga ihop på andra sätt än vad man tänkte sig. Och det här blev ju en konkurrens både mot filosofin och för Berkeley då som var biskop också, så blev det ju en konkurrens emot Gud när man började hitta kanske alternativa förklaringar. Det började liksom dyka upp lite känslor av att det här kan backa iväg åt precis fel håll. Då sa Björn Berkeley, naturvetenskapen den är skit. Ungefär så sa han. För att den utforskar världen. Och världen, ja visst, världen finns. Det trodde ni inte att jag skulle säga. Jo då, världen finns. Men den finns inte i någon fysisk form. Det är bara vi som tror att den finns i fysisk form. Världen är skapad av Gud. Och naturligtvis finns den om den är skapad av Gud. Han var ju biskop. Men allting finns bara för att det existerar i Guds medvetande, Guds tankar. Det existerar i min, om det bara existerar i mitt medvetande. Descartes, som hade levt 100 år före Berkeley, han kom på den här tanken att jag tänker, alltså är jag. Då kom han på det att, vänta, om jag kan komma på, jag tänker, då måste jag ju finnas. Och sen visste han ju att jag finns och någon har tänkt mig och någon har, och så kunde han komma fram till slutsatsen att det fanns en gud och ett gudomligt medvetande och det finns en gud som tänker också. Så det var de två saker som Descartes tydligt kunde bevisa, tyckte han, rent rationalistiskt. Och Berkeley, han satt ju på samma gren på något vis. Jag finns, Gud finns. Men det andra, det vet vi inte om det finns. Lägger jag mina strumpor i lådan och stänger luckan. Nu var det en penna. Men om jag stänger lådan, då kan ni inte se den. Ingen kan iaktta den. Den finns, och glömmer jag den dessutom, då finns den inte i mitt medvetande. Då skulle strumpan vara borta om den bara finns i mitt medvetande. Men för Berkeley så fanns det ett gudomligt medvetande. Och i det gudomliga medvetandet, där befann sig strumporna hela tiden. Och därför var de alltid kvar när man öppnade lådan. Däremot, ja, strumporna finns. Det sa han inget annat. Men de finns inte i någon fysisk form. Han var, ibland kallar man då hans verklighetsuppfattning för metafysisk. Man kan också, rätt så ofta kallas den då också för subjektivt idealistiskt. Därför att den existerar bara för mig eller bara för Gud. Det var George Berkeley. Platon däremot, han trodde ju på idévärlden som en objektiv verklighet. Och då pratar man om en objektiv idealism hos Platon. George Berkeley, där fanns det subjektivt för mig. Likheter mellan de här, det är ju då idévärlden, skulle man kunna tänka sig, något som står ovanför vår verklighet. Det är det gudomliga i motsvaras till Berkeley då. För det är det gudomliga medvetandet som saker och ting tänks. Och det är idévärlden som de rena idéerna om saker finns. Så det finns likheter och det finns olikheter. Ni kan ju olikheterna. För Berkeley så kan man ju säga att det inte finns någon fysisk verklighet. Platon är väl inte riktigt lika tydlig med det egentligen. Det finns en fysisk verklighet, men det fysiska är inte den verkliga verkligheten, utan egentligen under den här grekiska perioden så var det ju så att de andliga reformerna, det var det jag höll på att komma in på innan, och senare växte det fram gnosticism och gnosistankar. Men det ligger helt utanför filosofin och inom religionen. Men ju andligare något var, ju renare var det, ju mer äkta var det. Så att det som var fysiska verkligheten, det var inte det verkliga, utan de rena idéerna och det som stod över där, det var det verkliga. Så att, vad ska vi säga? Ja, det vi kan säga är att vi inte vet något då. Du tror att du finns och jag tror att jag finns. Och jag tror att den här verkligheten finns eftersom jag tycker jag kan röra vid den. Men i själva verket
så kanske vi bara är hjärnor som ligger i glasskålar uppkopplade med elektroder. Fast det kommer inte Berkeley och Platon på. Det är många andra som har sagt det senare. Men det är bara trams, va? Det finns väl, eller? Tack ska ni ha. Och förresten, är det så att ni behöver hjälp, hör av er till mig. Jag hjälper er jättegärna. Om ni går på skolan här alltså. Tittar du på det här klippet så, och inte går på skolan, så kanske jag inte är lika benägen att hjälpa dig. Men ni, er andra, jättevälkomna. Ring och mejla. Ha det bra. Hej.